Alltså det här är inte kul varje morgon, sitta här och titta på sina, sina påsar under ögonen. Jag ska ta en bild och lägga upp i den här lilla studion sen så ni får se hur jag har det. Anyway, idag ska vi prata om video. Vi ska prata om live-video tänkte jag. Um, för det är nog så att vi lite grann har missat vad som har hänt här och hur snabbt det har gått. Um, alla vet ju att vi idag bara kan ta upp mobiltelefonen, kicka igång Facebook-applikationen, klicka på en, en enkel symbol där och så går vi live ut till två miljarder människor. Alltså potentialen i det, vi ska komma tillbaka till det. Men vi måste backa bandet lite grann för att vi har ju en stolt svensk tradition på det här området. Bambuser var tidigt ute. Jag kommer ihåg när när jag och, och de andra nördarna, vi sprang omkring där med våra mobiltelefoner, det här var ju till och med på Nokia-tiden, det var innan iPhone alltså, och, och sände med bambuser. Vi bambusrade, som det hette. Och vi till och med uppfann nya begrepp som den här tystnaden eller halvtystnaden som uppstår i en grupp när en, en bambusare kommer in där. Och, och man inte riktigt vet, sänder han, hunn live just nu eller inte? Jag tror begreppet var bambarans. Den här, den här bambuser-transparensen. Um. Sen har det ju hänt saker. I ett rasande tempo så har ju aktör efter aktör flyttat in på det här området. Och det som, det som tände min gnista just nu det var att igår så lanserade Vimeo, eller egentligen Livestream, som är ett företag som Vimeo har köpt upp. De lanserade den nya generationen av en kamera som heter Mivo. Och den är stor som en konservburk ungefär, eller en halv konservburk kan man säga och innehåller allting som du behöver för att göra högkvalitativa livesändningar eh, ut på vilken plattform som helst. Eller om du betalar 10 dollar i månaden och går via deras streaming service. så kan du därifrån pusha ut det på alla plattformar. Så att en livesändning från en halv konservbok. kan, och du, det, naturligtvis mobiltelefonen också, men jag ska komma tillbaka till varför konservburken är så cool. Kan alltså gå ut på, på alla plattformarna för vadå, 80 spänn i månaden. Och jag jobbade på Sveriges Television i början på 80-talet. Jag var med och körde grafik på ett antal livesändningar som vi var ute och gjorde. Jag vet vad det krävdes på den tiden i form av gigantiska OB-bussar, eh, eh, svindyra länkar, hur mycket folk som helst för att det här skulle ske. Och idag så kan du alltså ifrån den här konservboken göra en kvalitativ livesändning som jag vill påstå faktiskt är objektivt bättre i, i, i leveranskvalitet än vad du fick från den tidens kameror, OB-bussar och länkar. Och den här burken då, den tycker jag är cool. För det är någonting som händer när du tar och flyttar en sån här funktion över i en egen device. Du slipper att notifieringarna plingar in i telefonen. Du får en, en separat batteritid på den prylen. Förresten, den klarar en timme i, i burken själv. Sen finns det en, en, ett tillägg som du kan köpa till som egentligen är ett gigantiskt batteri med lite ytterligare anslutningsmöjligheter och sådär. Som, som ger dig 10 timmars livesändning. Alltså en, en, <laughs> en self-contained, en fristående pryl som du bara kan sätta på plats och sända live i svinhög kvalitet i 10 i timmar. Det är helt magiskt. Det som är coolt med den här prylen är också att den har jättebra optik och den har hög upplösning egentligen, 4k. Men vad du gör med det, eftersom Facebook till exempel bara kan ta emot 720p, så kan du göra flera olika bildutsnitt. Ungefär så som Björn Falkevik brukade jobba på Axis -kamera. Så att här har du liksom den vida bilden och sen i din iPhone-applikation så kan du bygga upp en en vinkellista med olika kamerainställningar där du kan ha en närbild på den personen, en r-bild på den personen, en översiktsbild och, och en tvåa och en halvbild och en på, är ni med? Alltså det finns så mycket upplösning i den här sensorn och optiken är så pass bra så att om du bara ska sända i 720p så kan du utnyttja säga till att plocka speciella bildutsnitt. Alltså det, här, det här kan vi prata om hur mycket som helst ur ett tekniskt perspektiv, hur magiskt det är. Men det som ju är magiskt på riktigt, det är ju det här faktumet som jag började med. Att vem som helst, i praktiken till och med utan att kunna läsa och skriva, kan kicka igång en livesändning i sin mobiltelefon. Och de som inte har testat detta, tycker jag faktiskt har missat någonting. Man har missat den tankevändan som händer i huvudet när vi förstår att det här kan ske. Och om du nu inte är beredd att gå ut och sända live idag, så skulle jag åtminstone vilja att vi funderade över vilket budskap skulle du vilja skicka till mänskligheten om du fick möjlighet att prata rakt in i kameran eller filma ett skeende och nå 2 miljarder människor med en enda enkel knapptryckning. Vi måste fundera på kraften i det och det bästa sättet är att låta det komma nära dig. Så live video, that's the shit.